Det är Sebastian Vellen Martinez för Käftsmällspodden och Maximum Sports. Och vi är här på Redline Training Center i Malmö med den nya skånska, svenska mästaren Herro Lind Schaffoli som besegrade Marco Sanguesa via ett väldigt enhälligt domslut för att säkra segern och ta guldet hem till Malmö. Så du har hunnit köra hela vägen från Skövde till Malmö. Stämmer. Säkert hunnit tänka tillbaka lite grann på matchen och liksom kanske till och med kolla på den ett par gånger. Stämmer. Vad har du för största lärdomar när du kollar på den? För att man lär sig alltid från varje match, vinst och förlust. När du kollar med lite mer analytisk blick, det var mycket känslor igår. Mm. Vad ser du, vad tar du från den matchen? Jag kan säga så här att Marco Sanguesa hade ju ett stort krigarhjärta som inte gav upp först och främst. För mig som en stor lärdom, jag fick faktiskt leverera och visa folket mina händer. Vilket har varit lite smygande i och med att jag valt att brottas mycket. Men nu var det skönt att de kunde komma ut i finalen och det jag tar lärdom av att jag kommer nog förbättra mitt sikte så att till slut kommer också avslutet att komma nu. För mig som har sett dig innan också, liksom din match i Helsingborg och lite tidigare och sånt. Mm. Så var det väldigt tydligt, du har markspelet, du har ju ett svart bälte i judo bland annat, du har väldigt stabil brottning och sånt. Mm. Och kändes lite grann som kanske striking var lite den pusselbiten som saknades. Nu sattes det ihop, det märktes, du hade händerna som du sa. Vad beror det på att det kom, att allting föll på plats just nu? Jag kan säga så här, jag har haft en brorsa som har stått vid min sida, som själv är svensk mästare i 75 kilos klassen i boxning. Har drillat med mig oändligt många timmar för att få ut händerna, kropp, huvud, serier, kombinationer, udda liksom tillfällen där man kan sätta uppercuts och krokar. Så det har verkligen fått spel och det kunde komma ut nu i finalen, vilket kändes väldigt bekvämt för mig också. För jag märkte att det gav effekt så att säga. Och vi nämnde det lite grann i broadcasten att ibland med någon som har den bygden som du har så kan det bara bli av rent sådär, biologiska skäl vara att man tröttas ut lite grann. Men du körde en hel flip twist, allting möjligt efteråt, det var absolut inga problem med kondition, energin. Finns det lite gömda breakdancing-talanger i bagaget också utöver fightingen? Ja, jag kan säga breakdancing-talanger, jag har alltid varit inne på parkour och lite capoeira har jag ju testat innan när jag var yngre. Okay, okay. Vilket jag tyckte var häftigt liksom att kunna ha bara så för skojs skull. Konditionsmässigt så har jag faktiskt också kämpat med kondisen verkligen och fått upp den till en annan nivå. Återigen har jag brorsan att tacka för den här säsongen som han har verkligen pushat mig in i backarna och ut i Holmakullarna. Du vet verkligen vad jag pratar om när jag säger det. Om ni inte vet Holmakullarna här i Malmö, testa att ta ett pass där. Då jävlar har ni kondition. Så verkligen. Och jag vet inte om många märkte det. I alla mina ronder så stod jag upp också. Mm. Och där kände jag verkligen styrkan av min kondition var på en helt annan nivå. Sen har jag så lärt mig att kalkylera och vara mer medveten i när jag ska blästa och när jag inte ska göra det. Det är som de säger, power is nothing without control. Du hade kontrollen och kraften där och det märktes och det ledde ju till ett SM-guld. Verkligen. Hur kändes det att få den medaljen runt halsen? För att med tanke på hur hög nivå svensk MMA håller på en internationell scen. Mm. Svensk MMA är väldigt respekterat utomlands. Jag vet att till exempel Cage Warriors som älskar svenska fighters. Mm. Kan du beskriva känslan att få den medaljen? Att få bekräftelsen på att du är faktiskt bäst i landet i din viktklass? Mm. Jag kan säga så här, det var en ära. Och få den medaljen, det var, kändes väldigt värdefullt. Men sen vill jag också säga att jag är inte nöjd. Mm. Med det menar jag inte att jag inte är nöjd med att vara svensk mästare, utan jag är inte nöjd med att stanna här. Jag ska vidare. Det är EM som gäller, den proffskarriär som kommer därefter. Och jag ska verkligen visa världen vad som kommer hända sen i framtiden. Framtiden är väldigt, väldigt spännande, speciellt för mig både som malmöit men också som någon som är väldigt insatt i branschen, har fingret på pulsen. Mm. Men vi måste faktiskt snabbt släppa fram ditt syskon här också, för du är inte den enda guldmedaljören, svenska mästaren i familjen. Mm. Svensk mästare i MMA och sen svensk mästare i boxning också. Vad exakt är det era föräldrar har matat er med att fostra sådana här krigare? Är det bara en sån här Kosovo-alban-grej? Jag kan säga så här, det har nog varit mycket både från morsan och farsan, de har haft stor disciplin på oss båda. Varit alltid inne på att sport främjar liksom, förutom hälsan men också liksom psyket, att du växer som människa. Brorsan började ju, jag var den som lärde hans första boxningssteg och sen blev det att han blev mycket bättre än mig och kom så pass långt och blev svensk mästare i boxning. Så det de har matat oss med, det är vilja. Mm. Att inte ge upp, att sträva efter sina drömmar och mål
och att inte stanna och bli bekväm utan fortsätta utanför sin comfort zone. Och du nämnde också på vägen hit att just att det var din bror som hjälpte dig släppa fram händerna som vi såg som du använde för att sänka Sangössa två gånger. Och jag måste nästan fråga en gång till, även om vi snackade om det igår. Hur imponerad är du inte av hans haka? För man måste ge lite cred där. En sämre fighter hade knockats åtminstone andra gången. Jag kan säga så här, i min thai- och kickboxingskarriär så har jag 5 tekniska knockouter. Jag har en jävla vänsterkrok och det har blivit flera räkningar. Sangüesa hade en jävla haka, den spanska hakan tålde mycket. Och all respekt till honom och cred till han och hans tränare. Det jag kommer förmodligen öva på bättre, det är siktet så jag kan få avslutet. Men hade det varit en annan fighter så hade nog de inte vaknat på ett bra tag. Ja, det tror jag definitivt. Och du har ju varit med på de svängarna också, de som inte vaknar på ett bra tag. För att i buren så skickar du folk till sjukhuset. Men utanför buren på jobbet så kör du folk till sjukhuset som ambulansförare. Du måste berätta lite om det, för det är en kontrast som inte är särskilt vanlig inom MMA. Ja, jag kan säga så här. Vi har alltid varit, både jag och brorsan, inne på att det, sporten i all ära, men att försörja familjen måste också finnas där. Och då ska man jobba med något som man tycker om. Jag har alltid tyckt om att hjälpa människor och liksom finnas där nära till hands. Och ambulansförare har varit något jag också drömt om. Ambulanssköterska snubblade jag in i. Det blev 4 år på högskola och det tog liksom sin lilla tid, vilket har gjort att jag sakta men säkert kanske varit av en doldis i MMA-världen. Men jag kan säga förträffligt av att hjälpa människor och jag mår ytterst bra av att se dem liksom bli bättre. Vilket jag också speglar säkert som fighter, vilket jag hoppas med respekt och ödmjukhet och definitivt liksom visa att det finns där. Det finns, nu kanske inte det märktes i sändningen, men efter matchen så kom Marco Sangüesas tränare fram, kramade, hyllade Herolind och sen också bjöd upp dem till Stockholm för träning. Snabb grej också, har du någonsin kört någon till sjukhuset efter att de har varit på en boxningsmatch eller kickboxningsmatch eller någonting sånt? Nej, faktiskt inte. Tur att inte jag har fått göra det. Det hade nog känts lite konstigt. Lite konstigt, ja. Kanske blandat för mycket av två världar. Ja, exakt. Så jag håller den ena världen för sig och den andra världen för sig. Men man är samma människa i båda och jag är glad att jag kan få visa det. Att jag är samma människa som jag är på jobbet så som jag är inne i buren. Och på tal om du nämnde EM, det är ju på väg, vi vet att det kommer komma i Italien lite senare i år. Hur mycket koll har du på IMAF och världsmästerskapen och Europamästerskapen? Så där, för att man har ju sett väldigt många, typ Mohamed Mokaev bland andra, komma därifrån och sen nästan ett guld i de tävlingarna. Nästan blir lite av ett garanti att du kommer komma till UFC så småningom. Jag kan säga så här, både när jag och brorsan har studerat, för det gör vi jättemycket. Vi är inne på det här med om du ska ha bra fighting IQ så måste du kunna ha en analytisk förmåga och kunna ha förståelse för vilka personer du möter. Vi alla har våra styrkor och svagheter och det gäller verkligen att etablera en god plan för att kunna besegra olika typer av motståndare. Så det jag vet, både IFMA, det är liksom en bra organisation. De verkar ha strukturerat sätt vid hur de lägger upp det och hur de organiserar det. Och sen att alla fighters har sin stil och det de är duktiga på och man ska försöka hitta de svagheterna som de har och etablera dem, få ut sina styrkor, besegra dem. Nej, då ser man det gäller att vara en krigare i buren men också med anteckningsblocket, du verkar ha det bemästrat också. Sen så är ju planen proffs och som du säger, du har varit lite av en dålig, men nu har ju onekligen de som inte har koll på dig, det är ju deras förlust för att du är svensk mästare nu i din viktklass. Som proffs, du måste väl ändå kolla mycket på UFC. Har du typ någon form av drömmotståndare där? Tänk att typ, han hade jag velat möta, kanske inte irrealistiskt för de kanske hinner lämna UFC tills dess. Men har du någonsin haft någon sådär drömmotståndare som du tänkt, fan det hade varit en rolig match mot honom? En rolig match hade jag kunnat tänka mig mot. Först och främst måste jag säga Gaethje, Justin Gaethje hade varit riktigt häftigt att möta. Jag hade nog gett allt om jag hade mött honom. Våldsamt. Ja, våldsam och riktigt naturligt. Michael Chandler hade också varit häftigt att möta för vi är rätt lika i stilen. Jag trodde att jag kunde bjuda på en riktigt häftig match. Och sen, ja, vilka som är kvar. En utmaning hade också varit att möta kanske Charles Oliveira. Vad också varit jättehäftigt. Ur Welterviks, ja, Kamaru Usman är ju bäst nu. Så i framtiden när man etablerar sig och kunna möta honom, då hade man ju visat framfötterna. Sen hade jag velat tysta ner Colby Covington. Den munnen är riktigt jobbig och pallar inte med den. Ja, men du är nog inte ensam om det. Vad tror du om Colbys match mot Jorge Masvidal då? För att det är kanske största hatmatchen på länge. Jag kan inte minnas sist det var så mycket hetta. Vad tror du om den? Vem vinner den? Alltså jag kan säga så här att
Man ska aldrig underskatta eller förlöjliga en fighter bara för att de pratar, utan man måste kolla utifrån deras förmåga vad de faktiskt klarar av att göra inne i buren. Mm. Och med all ära, Colby är ju en jävel på brottas. Det går inte liksom att komma under. Masvidal är betydligt bättre striker, men Colby är inte långt ifrån. Så jag tror det blir en riktigt tuff match. Jag skulle vilja säga, går det liksom tiden ut så har Colby vunnit definitivt. Mm. Men om Masvidal kan chocka, så som vi har sett att han kan göra, så kommer vi se Colby på mattan. Så det är lite av en 50-50-match, tror jag. Ja, men jag förstår. Jag är nog benägen att hålla med. Ett snabbt avslut så är det Masvidal som har sänkt honom. Mm. Vem vet, ett tillflygande knä, bara 5 sekunder, någonting sånt. Mm. Men oddsen talar nog för domslut till Colby. Mm. Okej, men så avslutningsvis, nu har du gjort ditt avtryck på kartan av MMA-Sverige. Du har etablerat dig, du är bäst i landet. Snart kommer du ge dig ut för att bevisa att du är bäst i Europa och sen kanske också bäst i världen. Mm. Vad har du för avslut, ord avslutningsvis till fansen, till din familj, till dina lagkamrater? Vad vill du lämna tittarna där hemma med? Det jag vill först och främst säga, för allt stöd jag får av familj och vänner, det är ovärderligt. Det är det som betyder mest och det är det som gör att jag fightas och verkligen kan klara av de prestationerna jag hittills etablerat. Sen till alla som inte känner till mig och till alla som kommer möta mig, var försiktiga för ni kommer trampa på minan från Malmö. Minan från Malmö, jag gillar det, för att det är explosivitet som gäller varje gång Herolin Shafoli kliver in i buren. Och härnäst blir det genom att representera det svenska landslaget på en stor, enorm internationell scen. Som det är sagt så tackar jag så mycket för mig, Sebastian El Martinez, för Maximum Sports och Käftsmällspodden. Här med svenska mästaren Herolin Shafoli och svenska boxningsmästaren i amatörboxning också. Så ja, vi tackar så mycket för oss och vi ses i nästa video.